Hej och välkomna till Sundhult. Äntligen så ser det ut som att vi kommer få flytta ut våra höns på åkrarna igen. Nästa vecka så säger Jordbruksverket att de kommer släppa på restriktionerna för fågelinfluensan om inget oförutsett händer. Och det betyder att även de höns vars ägg säljs får lov att gå utomhus. Så nu så måste vi ju göra riktigt fint för dem i äggmobilen där de ska gå resten av sommaren. Men då går vi väl ner och tittar hur det går för Christian. Vår äggmobil är byggd på ett husvagnschassi. Men allting är ju utbytt, det är bara själva underredet som är kvar. Det är en boogie, så det ska vara lätt att köra på våra lite ojämna bitar. Här har vi draget. Så vi har kvar så vi kan justera höjden med stödbenet. Och broms och allting finns kvar. Här har vi luckan som hönsen går in och ut ur. Och här är dörren som vi själva går in i när vi ska hämta äggen. Se här, nu har vi alltså inga reden i äggmobilen. Men det är samma reden som vi har i tunneln som vi lyfter ut till äggmobilen när hönsen kommer hit. Så känner de igen sig och värper på samma ställe som de har värpt när de har varit inne i tunneln. Och sen är det sittpinnarna ovanför. Och så är det ju galler så skiten trillar rätt ner på marken. Vad kan nu detta vara då? Här har vi en diskborste så vi kan rengöra för vattnet för hönsen när de är ute. Vi brukar även ha en skrapa så vi kan rengöra själva rederna där äggen värps. Men vad fint det blir. Ja, nu tar Christian och gör riktigt, riktigt fint och rent här inne. Och det vi ska göra sen när vi har tvättat med vatten, det är att vi sprayar allting med Virkon S. Som är ett desinficeringsmedel. Så vi ser till att det inte finns någonting kvar sedan förra året eller nu när den har stått tom. Som kan ställa till det för hönorna. Ja, nästa gång ni ser äggmobilen så hoppas jag att det kommer finnas reder här. Och det kommer finnas hönor på sittpinnarna. Och den kommer stå ute i gröngräset. Och vi kommer kunna öppna luckan och hönsen får komma ut äntligen i det fria och där de ska vara. Så tills dess så säger jag hej hej från Sundhult.